Zlatan Ibrahimovic, PSG. Ska förändra debut som en 19-åring mittback, 19-årig back. Det är AC Ajaccio. Ni har det här återigen. Här är Göteborg som är först och det är 2-2. Det är kvitterat efter 56. Nu är den 57:e minuten. Då kommer utdelningen. Är det Smedved Alense som är sist på den här bollen? Var en enda röra där inne. Så är det han som är sist på bollen. Och det är kvitterat till 2-2. Det har legat i luften. Vild glädje för de tillresta Göteborgsfansen. Englarna som finns på plats. Här ser ni hörnan. Första touchen. Det är klockrent och sen då. Även om det kanske inte är på det vackraste sättet som bollen går i mål sen. Så räknas ju de också. Den här gången var det en göteborgare som var sist. Han kom ju väldigt fint där. Hussein, han nickar till den bollen. Via knäet på Smedved Alense.